popartisten Danny. Nej, det funkar inte så här. Lyssna nu. Vi förstår att du vill sticka ut ur mängden. Men det här är public service, snälla du. De säger ju att allting klär en skönhet. Ja, det stämmer. Fast inte riktigt nu. Allt jag ville var behaga. Men ska du nu också klaga? Jag som trodde jag var snygg och ganska cool. Nej. SVT har gett mig chansen för att locka yngre fansen. Jag är Danny, jag är inte Christian Lok. Hörde jag mitt namn? Vad är det som var tillbaka igen? Men... Du vill bara vara kodjur. Det är dags att växa upp nu. Att vara verkligen råkar faktiskt vaktyr. Du försöker vara gett. Men det blir mest bara pretto. Så ryck upp dig och bli kar för din kostym. Ja, jag måste väl försöka. Om det kvaliteten ökar. Men du, är det säkert att det är en bra idé? Snygg kostym är medicinen. Första klass, inte dressinen. Släpp nu EMD. SVT. Det här ser ju jättefint ut. Hur känns det, Danny Boy? Alltså, jag vet inte. Ja, det var lite trångt i halsen. Va? Jag blev andfådd under dansen. Okay. Och risken är att jag blir anonym. Nej, det kommer inte bli en lyssnad. Med kavaj tajt som en BH. Jag är inte Lena PH. Här jag är redo att bli kör för mig. Man bara, snygg så att jag dör. Okej, snygg. Ursäkta, ursäkta. Okej. Det var Hamilton. Hon låter skitsur. Okej. Lycka till med det där. Tja. Hejsan Danny. Det är vdn. Sitter hemma framför tvn.
kanske har det spårat ur lite ikväll. Din egen väg du måste vandra. Plocka lite av de andra. Kasta plym och grå kostym. Och var dig själv. Kasta plym. Kan du lysa